Det här är en inkubator för alkemiska drömmar. Jag har drömt i följetong där jag har fått träffa min inre mästare som visar enigmatiska stilleben som jag kan meditera på. Där jag har fått mycket väldigt bra alkemiska tips. Så att det här är som ett slags drömrum. Det här, det är dagg som destillerar över. Som jag koncentrerar här. Som det blir en destillation bara i den här varma sanden. Och den är inte ens kroppsvarm. Den är, men det är ganska fint att se den här daggen som droppar över. Och här är det en massa snö och hagel och regnbågsregn och dagg och olika ämnen som vi jobbar med i alkemin. Hur nya verk tillkommer, både intuitivt via drömmar till exempel, men också genom mycket praktiskt laboratoriearbete och experimenterande. Konsten är som ett alibi för att få ägna sig åt alkemi på heltid.